huge day in the back. S'il vous plaît, pour Tess Lutter, elle a fait un manœuvre vraiment incroyable. Bravo à elle. Morgon Pepsi. Oh, beautiful day. Couldn't be more stoked to send today. Den här är dags för final här. Fontromeo, El Grande, världscup. Du får inte ta någonting med att gå här på Oskar. Ingen Oskar. Ingen Oskar. Det blir det mycket knäck i bängen. Ja, det är lite taktigt. Kändes som hemma. Strålande sol. Vindstilla i princip. Prime conditions kan man säga. Morning. Morning. What a day, eh? Sick day. Yeah, sick day for you. Yeah. Boom, boom. Gilson. Jill Jonsson. Det är för långa träningar. Tävlingarna. Tre åk, sen kör vi. Bank på, säger jag. Ja, då är vi klara. Ja, då är vi där. Ja, det är ju det. Stolterna innan. Ja, vi ses i mål. Follan. Don't leave me hanging here. Oh. Avec Hugo Purval qui est en piste. Deuxième table. Deuxième table. Avec une petite difficulté. Le Cork ici sur la troisième table. Le Cork sur maintenant au dernier module. Transfert sur Hugo qui avait eu quelques difficultés. Purval, Hugo Purval qui se prépare au départ. L'Allemand David, 1200 sur ce premier saut. Il arrive maintenant. Double cork 1000 switch pour Isaac Tavinson. Sur la deuxième table, alors qu'il arrive maintenant sur la troisième table, il est sur le canon, le canon, je m'embrouille, il passe maintenant sur les rails, et c'est une chute malheureusement pour Isaac Tavinson. Le style des sauts et des figures, il est 78 points et il se place à la 13e place provisoire de cette finale de la Coupe du Monde Street Slopestyle. Kan man se här att det är tre lag i lön som en skateboard, lite plast, lite glasfiber. Ja, det är ju åkaren det fel på, inte skidorna så att säga. Oh well, gratulerar Hugo! Jag har inte så mycket kommentarer tyvärr. Vi gjorde vad vi kunde. Den heter ju Font Helvete av en anledning den här kursen. Det visade den upp sig idag. Men! Till next year. Vart åker ni? Barcelona. Redan. Europas LA som jag brukar kalla det. Globetrotten. Det blir det beachen ikväll. Ja, sangria kanske. Fuck vad dyr den här sista var. Sockerchock och sockerdipp vart det på ett åk där istället. Vad är pulsen på nu? Här på parkeringen efter tävling. Ligger på stabila 165. Snittpulsen idag 132, så det är perfekt. Och 196 där vid åket. Avslappnat och skönt liksom. Går vi bara på känslan på The Force som en Jedi. Appena fatto dimostrare che c'è per